A new day, it's a new dawn. Ja, it's a new day. It's a new day today. It's a new day today. Ja, men precis. Det är inte bara det här, it's a big fucking day today. Det är inte bara att det här ska laddas, alltså förlåt mig. Det här är, innan jag säger välkommen, innan jag säger någonting annat så måste jag säga det viktigaste av allt. Och det är den här. Det här räddar mig konstant. För det gör att hon kan sova i vagnen själv och jag hinner ta en dusch. Bara en sån sak. I och för sig hade hon inte den på nu, men när hon somnade så var den på. Och det viktigaste av allt är att vi laddar den. För today is a big fucking day. Det är nämligen så att vi får besök av Sonja och Alex och Ninni och Rickard. Så idag ska faktiskt hela herrskapet, vi alltså John och jag plus de 4, gå till Lammet och grisen och äta en god festlig måltid. Och vad behövs då? Jo, då behövs fullt batteri i den här. Så nu har jag satt in den på laddning, för sånt tänker inte John på. Nej då, han tänker inte på sånt. Och jag har hunnit ta en dusch och John är faktiskt och hämtar dem vid båten nu. Först kommer Ninni och Rickard och Sonja och Alex kommer med bil. Så de kommer kanske om, jag skulle tippa på en halvtimme. Om en halvtimme är typ de här, kan jag tänka mig. Så vi har några mysiga dagar framför oss här innan det tyvärr är dags för mig och John att åka tillbaka till Stockholm. Och jag har ångest över det. Alltså jag har sån ångest över det. För att vi har verkligen haft det så skönt. Du vet, så här, bara kunna ta ut Ivy, hon kan sova i vagnen. Det är tyst, man bara hör fåglarna kvittra. Och nu ska vi alltså tillbaka till stan. Där man liksom hör bilarna åka istället för fåglar kvittra liksom. Jag vet inte. Men jag måste faktiskt tillbaka för att jag har ett jobb som jag måste göra. Så det är därför vi måste tillbaka. Och sen ska det bli skönt också att komma hem lite till sitt egna också. Få in lite rutiner. Men ärligt talat, om jag fick bestämma allt så hade vi stannat här i hela sommaren. Jag tror att John saknar gymmet och lite så. Så hur det än blir i sommar så vi har haft 3 fantastiska veckor här. Och jag hoppas vi kommer tillbaka. Kanske för 2 till i augusti eller något. Men vi får se. Det är också så jävla bit att köra från Stockholm. Det är det som tar emot. Mamma, biten från Stockholm är jobbig att köra, du vet. Men ta det på natten bara. Det. Nu ska vi åka bil på natten också. Det var väldigt mycket bet, känner jag. Nej, det var kanske fel. Ta färjan. Ta färjan. Ta någonting, kom bara. Ja, kom bara, säger hon. Ja, jo, jag önskar att det var så enkelt. Men vet ni vad? Välkommen till en ny jävla vlogg. Jag tänker att mamma och jag... Mamma ska ju förbereda och plocka lite blommor så att det står i stian till dem när de kommer. Vi säger stian, men det är alltså en av stugorna här. Och där ska Sonja och Alex bo, så vi kan plocka lite blommor så att det är redo. Så att de känns välkomna. Och sen Ninni och Rickard får bo i huset här. För där bor några kompisar till mamma nu. Och där bor alltså jag och John. Och i laggorn bor då alltså Sonja och Alex. Så att nu får Ninni och Rickard bo med mamma och Lars här inne. Det får bli så den här gången. Vet ni vad? Välkommen till en ny vlogg. Och mamma, inte bara plocka blommor, vet du vad vi också ska göra? Vi ska förbereda lite fläderdrinkar tycker jag. Med vitt vin och fläder. Ja, nu kommer de ju. Toppen. Nu sätter vi blommor och sen blir det fläderdrinkar innan Lammet och grisen. Det är fan vad trevligt. Gud, jag hoppas bara mamma att Ivy sköter sig på Lammet och grisen ikväll. Och ni ska få se, jag har en liten gullig outfit som hon ska få ha på sig. Det är en liten stickat litet sätt. Inte för att det känns som att det passar nu, för det är jättevarmt. Men jag tänker på kvällen blir det ju lite kyligare. Så då passar det bra. Men nu ska vi bara hinna sätta blommorna innan de kommer. Alltså det är så högt i tak här, ser ni? Så det här har alltså varit en laggård innan och det här har alltså mamma och Lars gjort om då till en liten stuga. Så den här är ju faktiskt jättemysig. Så det är verkligen så här typ 12 meter takhöjd. Och där har vi en säng och sen lite tv, soffa, lite mysigt. Och nu kommer det även då blommor. Perfekt mamma. Det är väl inte kallt här nu precis. Nej. Perfekt. Mamma. Give me 5. Ska vi se vart Ninni och Rickard är. Hallå! Nämen! Och hjälp Phoebe. Just det, jag glömde nämna för mamma om att det är en hund, ja. Oj, fin besök. Nu ska vi börja bege oss. Alex och Sonja kom också, så vi har alla suttit nu på baksidan och tagit en drink och snackat lite. Och nu är Sessan ombytt. Du är ombytt, jag är ombytt. Och nu åker vi alltså mot Lammet och grisen helt enkelt. Okej hörni, den här delen är faktiskt betalt samarbete tillsammans med Estrid.
Och Estrid har jag jobbat med väldigt länge nu och jag älskar allt det varumärket står för, vilket jag alltid också säger. Men det jag verkligen dör för är ju Estrids fantastiska rakhyvlar. Vi kan faktiskt börja prata om hur snygga de är, för att de är verkligen sjukt snygga. Det är den här matta, snygga designen och de här fantastiska färgerna. Och jag vill börja och höja deras nya färg som heter Sky. Jag har pratat om den innan på Instagram och jag tycker att den här ljusblåa färgen är bara så mycket sommar och nej men alltså jag älskar den här nya färgen. Och min andra favoritfärg från Estrid är just den här babyrosa. Alltså kolla bara de här två färgerna tillsammans. Alltså jag säger så här. Jag vet att man inte ska ha en rakhyvel för att den är snygg. Men man faller ju för de här färgerna. Och de här pastelliga fina färgerna gör liksom hela mitt badrum skulle jag säga. Men de är inte bara snygga, de är också riktigt bra. Jag har nog aldrig haft så silkeslena och mjuka ben som jag har sedan jag började använda Estrid. Och jag har nu haft Estrid i flera års tid. Och jag älskar dem. De är 100% veganska. De är sköna att raka med. De är liksom väldigt sköna att hålla i. Precis, ni ser säkert hur de ser ut. Men man liksom tappar inte greppet och liksom halkar. Utan de här är verkligen... Nej men alltså de är dunder. Och jag förstår att ni tänker så här, men snälla det är bara en rakhyvel. Det är inte bara en rakhyvel. Och den är verkligen utformad för att ta din rakning till nästa nivå. Men det bästa av allt just nu, det är att jag har ett kalaserbjudande till er. Och det är Klara 2 for 1. Den här koden ger er nu ett gratis startkit. Och då tänker ni säkert, vad är ett startkit? Jo, det innehåller det här. En rakhyvel i valfri färg, 2 rakblad och en hållare så ni kan sätta upp den på väggen enkelt. Men den här koden Klara 2 for 1 går till så här. För att ni ska få ett gratis startkit så behöver ni lägga i ett startkit i varukorgen i valfri färg, precis som jag sa. Ni måste påbörja en prenumeration. Och sen då skriva i koden Klara 2 for 1. Och då får ni ett startkit helt gratis på köpet i färgen Bloom. Alltså en av mina favoritfärger. Och all information har ni i beskrivningen precis som vanligt. Men glöm inte att Estrid har så mycket andra härliga och bra produkter. Till exempel deras sockerskrubb som jag absolut älskar. Och den behövs också för att få de här silkeslena benen. För det är steg nummer 1. Och sen då självklart är alla deras rakhyvlar i deras fantastiska färger. Och sen då en annan produkt som jag är så kär i. Och det är ju denna body fluffen. Som bara sätter den här pricken över i för att få de här silkeslena, härliga, somriga benen. Men vet ni vad, det här var allt från mig och Estrid den här gången. Glöm nu inte min kod Klara 2 for 1. Då får ni alltså ett startkit helt gratis på köpet om ni lägger ner ett startkit i varukorgen, signar upp för prenumeration, skriver in min kod Klara 2 for 1, allt tillsammans. Och då får ni alltså ett startkit helt på köpet. Ett sånt här bra erbjudande har jag aldrig haft. Så passa på nu. Alltså det är en ny dag. Självklart vloggade inte jag klart igår och självklart vloggade jag inte mer från Lammet och grisen. Men det var liksom fokus på mat och det var fokus på att umgås. Sonja och jag har vaknat tidigt idag. Så vi är faktiskt uppe och går på en liten morgonpromenad nu innan hela gänget vaknar. Vi gick ner till vattnet här. Jag tänkte att vi skulle ut på en liten powerwalk, men Sonja går typ så här snabbt. Ja, det är verkligen myrsteg. Så den här powerwalken blev mer som en liten, myspromenad i alla fall. Vi har ju hunnit prata. Det är alltid något. Men nu ska vi tillbaka till huset och äta frukost innan det blir stranden. Jag var häromdagen så bad mamma John åka och köpa nya flingor. Och vi brukar alltid ha cornflakes här på landet. Så han bara, vilka flingor vill ni ha? Och hon bara, nej men köp dem du tycker. Självklart kommer John hem med cornflakes frostis. Vi brukar köra vanliga cornflakes, men och mamma är ju tandläkare. Så när John kommer med frostis, hon bara, inte undra på att ni har massa hål i tänderna. Herregud, men gott är det. Det ska jag säga. Så nu ska vi bara ta en kaffekopp och ska Sonja och jag avnjuta vår första kaffe och lite kvarg på trappan i solen. Hur går det för pappan? Så, bra. Nu är det dags igen alltså för ett litet bad för Ivy innan vi åker till stranden. Det blir bra.
Så nu har vi ätit frukost. Jag älskar att det här blir lite hoppig vlogg, men nu har vi i alla fall ätit frukost allihopa. Och nu sitter jag bara och ammar här innan det är dags att åka till stranden. Och vi tänkte faktiskt åka till en strand precis nära oss här idag. Åka förbi Ica, köpa lite fika och sen lägga oss på stranden. Och det är inte optimalt att ligga på stranden med en bebis, men hon och jag kommer väl ligga i skuggan under parasollen hela dagen. Men jag känner ändå att Sonja och de som är här nu, jag känner att de måste få se någon strand också, att vi inte bara är i huset. Så det ska vi göra. Och det ska faktiskt bli lite härligt också. Får man lite sommarkänsla själv nu innan man åker tillbaka till stan. Alltså jag har verkligen ångest över det. Fy fan alltså. Men hon ska bara bli lite redo här. Sen ligger hennes ombyte där. Och sen är både jag och Sessan redo för stranden. Eftersom pappan till det här barnet är ute här någonstans och leker med din man, så är det ju tur att vi har varandra. Men du har ju mer än ett barn. Jo tack. Jo, jag är en tonåring också. Ja. Men alltså herregud. Men jag tänkte på en grej. Nej, gör du? Åh fy fan vad obehagligt. Ninni och jag har hittat en puls i huvudet på Ivy. Alltså det här har ju alla barn. Men det är så obehagligt att det här faktiskt stämmer. För vi såg en gång på TikTok en video på en bebis där de har en puls i huvudet. Och Ninni och jag var såhär, men det där kan ju inte stämma. Och nu har vi hittat en på Ivy. De ser i kameran. Jo, jag ser ju. Jag vet inte om ni såg, men det är, gud, det är verkligen en puls som pulserar. Men alltså Ninni, vet du vad jag tänkte häromdagen? Alltså jag borde bara... Nej. Nu har Ninni fått en bild från hennes pojkvän att John är fast vid det här brädspelet uppe på rummet. Alltså jävla tonåring. Alltså jag orkar fan inte. Varför har inte vi bara barn ihop Ninni istället? Varför har jag barn med honom? Mycket enklare. Mycket enklare, herregud. Men nu åker vi i alla fall mot stranden. Väskan är packad. Ivy är packad och sövd. Och där kommer tonåringen lagom när allt är klart. Förstår du? Ja. Var det jobbigt? Och väskan är packad med festis, kokostoppar och allting. Så nu åker vi. Frågar Rille. Exet indikerade tid. Om någon frågar pratar du tyska? Nej, deine Hunde. Guden känd. Ja, just det. Ja, exakt. Sonja blir taggad på det här nu. Hon får äntligen komma till en strand, Alex. Gud, så hon har saknat. Hon ville åka utomlands. Och vi Hon fick Öland. Och vi tog en lite Öland. Va? Otroligt. Du skuggan Malini, som är riktig pensionär. Ja, där kom tonåringen i vägen också. Vad håller du på och gräver efter? Ta fram allt. Vad då? Bort. Där trivs du skuggan Malini. Vi börjar om du och jag. Och Fifi. Alltså, den där var äcklig. Och den här. Idag. Alltså jag ska säga så här. Hela munnen full av godis. Det är verkligen en sommardag. Alltså vi har varit hela dagen på stranden och bara så här njutit, druckit flädersaft, ätit kakor. Och nu kommer vi hem. Jag har precis nattat Ivy i vagnen i skuggan här bak i trädgården. Och Alex och John spelar schack. Och jag kan säga så här. Det är så mycket allvar i den här turneringen. Alltså de kör, ingen får prata med dem. De sitter helt tysta och sitter de så här. Ni ska få se. Ja, det är 100% fokus där, eller? Det är härligt också. Åh herregud, John har inte ens tid att titta på mig. Nu ska vi ge killarna en fläderdrink här. Det är så himla mycket allvar i det där spelet, så jag tänker att en liten fläderdrink vore väl bra. Och som jag sa i en tidigare vlogg så gör vi det på vitt vin, flädersaft och kolsyrat vatten. Och sen lite mynta och jordgubbar.
Okej, är ni alla redo för andra halvlek? Yes. Första frågan kommer här. Vad kallar man en person som samlar på frimärken? Det här laget känns lite ojämnt. Jag vet inte hur mycket du gör, John. Jag gör mycket. Nej, det vet jag inte. 9/11, 2001. Ja, okej. Vem mötte Ingmar Johansson när han blev världsmästare i boxning 1959? Ja. Jag tror att de sitter och googlar där hela tiden. Alltså hon sitter ju på alla svar. Hon är ju facit. Ja, mamma är ju facit. Men de hade där boxning. Du kan ändå inte det Vi där. levde ju inte då. Hur ska vi veta? Du levde ju då. Det är ju fusk ju. Nej, jag föddes då tror jag. Ja, men ännu större anledning att du vet det. Jag kan fråga Ivy sen vad som händer. 1959. Då lyder tredje frågan så här. Nu börjar man tröttna på sitt jobb. Du vet. Vad står förkortningen UFO för? Ingen aning. På julen så äter man tomte... Must, Nej. tomtegröt, Nej, godiset. skum. Exakt. Det man gör på den högtiden. Jul. Och så... Julafton. Nej, så äter man. Ja, julbord. Exakt. Du pluggar på kväll... fan. Du lägger på... För att... Pussa. Nej. Läppbalsam, läppbalm. Ja, exakt. Läppsyl. Nej. Läpp. Jo, exakt. Syl. Men Balm. inte syl. Ett annat. Läpp, balsam. Nej, ett annat ord för det. Läppstift. Jaha, men säg när man går på fest eller något. A few moments later. God morgon. En ny Välkommen dag. till en helt ny jävla vlogg. Nej, men det är inte en helt Jag ny jävla vet. vlogg. Det är en helt ny jävla dag dock. Helt ny jävla dag. Jag vet att jag filmar lite rörigt. Jag filmar inte ens middagen, utan från schack så hade vi sen grillmiddag, skitmysigt. Och sen hade vi spel, så vi spelade spel som ni såg. Och nu är det en ny dag och klockan är snart 12 på förmiddagen och hela gänget har nu åkt hem. Och nu ska vi vara ensamma här i 2 dygn innan vi åker hem. Och jag är ju som ni vet ångest för att åka hem. Men jag ska börja den här nya dagen i mammas lilla bod. Jag skulle vilja säga mammas keramik. Alltså det är så fint, kolla. Alltså jag kan bara säga så här, det är så mycket fint. Mamma vill att de skriver på Instagram om de vill beställa eller på telefon, alltså sms. Sms är nog bättre. Det tittar jag ju på oftare. Det är det jag tänker. Ja. Och här är hennes jobbnummer, så där kan ni smsa, inte ringa för hon brukar inte svara i den. Men smsa funkar till det numret. Om ni vill beställa något eller så kan ni smsa jobbnumret eller gå in på Instagramen. Men hon kollar inte Instagramen så mycket. Så om ni vill ha svar, 100% svar, så är det här numret som det är. Men jag kan säga, mina favoriter är ju, jag har de här hemma i Stockholm och då har ni alla frågat mig bara, var är kopparna ifrån? Och de är alltså från mamma. Jag älskar de kaffekopparna. Och sen älskar jag även de här. De här vill jag ha, mamma. De här kaffekopparna som är svarta. Ja, Skitfina. det är samma fast de är svarta. Ja, det vill jag ha. Och sen vill jag också säga, de här är ju mina favoriter. Jag dricker alltid te i de här blåa. Jag tycker att de är så fina. Alltså wow. Och sen även de i svart har jag också hemma. Det är ju som kaffekopparna fast tekoppar. Så där ser ni dem igen. Jag tycker att de är så fina. Och där är tekopparna jättefina. Kaffekopparna, älskar de här. Och sen finns ju även liksom lite andra modeller. Här är glansiga. De här är liksom matta, ser ni. Men det finns då även alltså glansiga. Utan öra, med öra. Ja, men ni ser ju. Och de här är också fina tycker jag. Och sen älskar jag de här faten. Så fina fat. Älskar dem. De här har jag hemma. Alltid, du vet, man ska göra tacos och ha grönsaker. Så är de här skålarna perfekta. Det finns lite andra skålar också. De här, jättefina. Och de här lite mindre skålarna. Också jättefina. Nej men alltså så mycket fint. Och sen ska jag säga er, så är ju typ de här jättefina om man vill typ ha sallad eller liksom så en fin skål för frukt eller sallad eller så. Och sen har ju mamma så fina fat som också är fina sallader på och frukt. Nu finns det inget sånt här för mamma håller på att göra ett nytt nu som kommer. Men då är det alltså i den här färgen också. I den här färgen, den här matta, vita, prickiga. I typ den här modellen. Så fint. Älskar. Och sen för er som är på Öland, ni kan faktiskt komma hit och kolla liksom live. Och det är Hagaby nära Löttorp.
Men då kan ni också skriva till mammas jobbnummer eller på Instagram om ni vill ha exakt adress och sådär. Men då kan ni verkligen gå hit och kolla. Alltså det är så mycket fint. Jag har verkligen lagt en så stor beställning nu. Vi har ju redan allt hemma, men nu har jag beställt lite nya fat och lite sådana grejer. Alltså det är så mycket fint. Jag säger det, tips. Så nu är jag tillbaka. Alltså jag har fått sån jävla huvudvärk. Ja, jag ska visa dina äckliga nudlar. Från keramiken. Efter det fick jag sån jävla huvudvärk, typ migrän. Så jag har legat och sovit typ hela dagen. Och nu är jag på benen igen. Och nu ska jag göra min mormors fantastiska sockerkaka här igen. Och jag älskar ju, alltså på sommaren, John älskar min sockerkaka. Så den bakar jag jätteofta hemma. Så vi bakar nästan den så här, varje månad i alla fall. Men här så gör jag den också tillsammans med vispad grädde och jordgubbar. Alltså det är så fantastiskt gott. Herregud. Men innan då nudlarna så blev John sugen på nudlar. Alltså kolla på det här. Då kör han snabbnudlar och sen har han lagt i köttbitar. Fy fan vad skabbigt det här. Usch, inte alls gott faktiskt. Nej, inte alls gott. Jag har ätit kroppkakor så jag är så nöjd. Och ni som inte har varit på Öland vet kanske inte vad kroppkakor är. Ni kommer inte heller tycka det är gott så jag kommer inte ens förklara. Nej, ni vill inte heller veta, säger jag. Men det är supergott. Och Ivy ligger och sover här inne, jag ska visa. Där ligger lilla Ivy och sover. Och hon får sova där medan jag bakar sockerkaka, tänker jag. Sen märks det så tydligt nu att hon är inne i en ny utvecklingsfas. För att hon har blivit lite grinig. Hon har inte varit grinig och liksom lite gnällig. Men man märker ändå att så här, hon är mer intresserad av att hänga med och se. Hon har blivit lite mer gnällig och vill vara nära. Och, men man märker ändå att så här, nu börjar det utvecklas. Hon kommer in i en ny fas, vilket är kul. Så, men just nu ligger hon nöjd och bra där inne och sover. Så jag ska baka sockerkaka. Så jag passar faktiskt på att säga hej då till er. För att ni har ju hängt med på lite allt möjligt i den här vloggen. Och förlåt om den har varit rörig. Men nu ska jag baka sockerkaka. Och jag tänker att ni har sett mig innan baka sockerkaka. Och ni kommer se när den här ligger ute så kommer det även ligga en bild på Instagram. För jag ska ta en bild på den här sockerkakan. För att det här är sommar för mig. Sockerkaka, vispgrädde och jordgubbar. Vet ni vad, vi ses snart och då ses vi faktiskt från Stockholm. Så jag säger bara, ci vediamo dopo. John, vill du säga något? Oj, nu vet jag inte vad han sa. Men vi ses snart helt enkelt. Glöm inte att jag älskar er, glöm inte att jag dör för er och vi ses snart. Ci vediamo dopo. Hej då.